Jag vill att ni skjuter lite oftare. Mm. Fast inte på vanligt folk, utan spara till de där deltagarna i Paradise Hotel. Du har fan aldrig sett en björn, du inte? Jag har faktiskt sett en björn. Du kan tala om för det. Mm. När jag går ut på fjället, vet, och jag skjuter av de där jävlarna, vet du, med handflatan. Jag ger dem en hörring, vet du. Och den fan, den bara slänger sig rätt över och dör. Va? Sen pissar jag han i pälsen. Vad är det med den saken? Jag har ritat av dig. Har du ritat av mig också? Jag har ritat ett huvud med två fötter på. Bara två som jag avser att publicera. Ja. Men det är ju inget konstigt med det, det får du gärna göra. Ja. Ja. Då jag gör det. Ja, jag tycker du ska. Det ska vara roligt ut på fjället. Vi ska hundra björnar vi får slå ihjäl. Och det ska vi fan inte någon jävla stockholmare tala om när vi får göra. Nej. Men du, om man är ute och plockar bär och träffar på en björn. Vad ska man säga, din lille fjolla? Om man är ute. Kom här och slicka pappa på bröstet lite grann. Och Gert Fylking, han är en jävla falukorvsfascist. Men hörde du, om man är ute och plockar bär, om man träffar på en björn, vad ska man göra då? Ja. Mm. Vad ska man göra då? Den ser frågan. What's that man with you present? Ja, vad gör man? Vad gör du för råd? Ja, man får göra det för att jag inte att man till dem. Och inte jävla så länge de på. Ja. Stick härifrån. Jag kan tycka att man gör ett smart lite runt. Så jag känner mig kväll. Gå på kilo gärna. Jag vill ha. Kommando! Ja, okej. Jag vet inte vad man... Okej. Ta det lugnt. Ta det lite pian. Ett ord till, jag klappar till det. Okej. Okay.